Energi till vattnet, det sista i denna omgång utav 200 meter frisim. När fältet här har gått i mål, då ska vi simma 100 meter fjärilsim istället. Inledningsvis då med ett juniorlit innehållandes följande 10 tjejer. Bana 0 från Helsingborg, där ser vi Julia Stenhård. Bana 1 från Kampen, Linnea Persson. Bana 2 från Västerås, där simmar Edith Jernstedt. Bana 3, Lundahls, Linnea Lundborg. Bana 4 från Falun, där ser vi Sara Jönevik. Bana 5, Ingeborg, Sanna Rusvall. Bana 6 från Helsingborg, Alice Lundblad. Bana 7, Södertälje, Vilma Landén. Bana 8 från Sundsvall, Joris Rosito. Och bana 9 från Södertälje, där ser vi Carolina Jonsson i det första heatet på damernas 100 meter fjärilsim. Segern, och det gör han där på en tid utav 1.48 och 75 före 7 på hangen.